Han måste titta på sin egen telefon. Telefon! När han filmar sin mördare. Hämnarna som kommer och deras oförutsägbara rörelser. På den och den kanalen. På alla kanaler faktiskt. Medan vi snarare bajor och tydade med varandra. Prata i den är fortfarande det minsta du skulle kunna göra. Vi kommer inte undan. Vi måste se allt ihop, se allt ihop. Vi måste titta på titta det. På det. Vi vill titta på oss själva, det är roligast. För vi är numerosinnehavare.